Brukar bli lame. Några gånger så blir det lite mer. Jag är sikker på det mig du snakar om. Åh, jebalo. Nej. Du måste ta upp mig på YouTube. Ja, nu också. Du skäller också något. Ja då! Hello, YouTubers. Follow me. Oj. Den som sitter och hör på den där jalla norsk prating. Ja, men det är värt det. Okay. Kanske är det igen. Han färre flyg med Deathsquito. Ha! Myggen. Myggen? Ja, myggen i Valheim. Jag får flyg med den. Tre gånger på rad.